astral, min bästa herre. Om du bjuder på en öl, ska jag berätta en historia som nästan blev min död. Mitt namn är Charlie Johansson och jag är skandinav. Jag är på genomresa här i Moskva, men i Marakesh i Afrika, där bor jag ett tag. Jag handlade med mattor, affärerna gick bra. Bara en sak fattades, det var en brud. Men alla gick i slöjor, till alla i deras gud. Så det kändes ganska tart, om man säger så. Men nu fanns det ett hotell, där kärlek gick att få. Mot en limpa cigaretter, eller ett par snygga skor, fick man löst sina grundläggande mänskliga behov. Skamsen, så gick jag dit, driven av min instinkt, stärkt av lite sprit. Och där i baren stod hon, draperad i paljett, med en guldring i sin näsa. Hon var det vackraste jag sett. Hon sa, stå inte där och darra, Fatima är mitt namn. Lik dottern till profeten, ärad var han. Och vill du veta mera, ja då går vi härifrån. Jag har ett ställe här om hörnet, mitt eget chambre. Det var noja som alltid skrattat åt människor som sagt att de tror på kärleken vid första ögonkast. Men som förhäxad var jag raglar och rös, och marken börjar skälla och fullmånen är lös. Och i fönstret var det tänt. Där fanns piskor, där fanns kedjor, gummikläder, en pistol. Och längst in i hörnet stod en elektrisk stol. Du kanske vill ha smisk, sa hon. Har du varit stygg? För helvete, sa jag. Du kan vara trygg, ty jag är kär i dig, Fatima. Om det inte till besvär, så vill jag ha dig naken, precis som du är. Så jag slet av alla kläder, och hon släckte alla ljus. Och jag suckade av kättja, ty jag var som i ett rus. Och jag ropa hennes namn, men ingen kvinna kom. Och då tände jag i taket, och gissa vad jag fann. Jo, den bytchen, hon var borta, mina pengar lika så. Byxorna, plånboken, kalsongerna också. Men hon hade glömt sin väska, och med den som kamouflage sprang jag ut i gränden, jag var vild och desperat. Beduiner, kameler, beslöjat kvinnofolk. Och när de såg mig naken, då löpte de amok och började kasta stenar
och puckla på min kropp. Min sista stund var kommen, jag var övertygad då. Men om jag skulle dö, då var det med kalsingarna på. Så jag vävade och slogs, ja, jag hävde upp ett tjut. Tills det kom ett par poliser och tumultet fick ett slut. Vad har du där i väskan, sa de, öppna för visit. Och där inne i facket, ja, det låg ett kilo kif. Och innan jag anfattade något så satt jag i en cell. Ja, herregud i himlen, vilken ödesdiger kväll. Bland mördare och tjuvar, pedofiler och patrask. Det är det värsta jag har upplevt till denna datos dags. Där satt jag i ett år tills jag mutade mig ut. En tatuering rikare i friheten till slut. Ja, säg vad man vill om ett syndigt levande. En sak är säker, det är allmänbildande. Så håll i dina kalsingar och undvik äventyr. För handtrallor är gratis, men kärleken är dyr.